Hej allihopa och välkomna till Högskolan i Borås. Jag heter Tobias Minin och jag ska ge er en liten presentation vad den här skolan faktiskt har lite att erbjuda. Högskolan är uppbyggd på 3 olika akademier och alla ni som tittar just nu, ni tillhör akademin för textil, teknik och ekonomi. Och eftersom ni är textilstudenter allihopa så kommer ni självklart då tillhöra textilsektorn i den här akademin. Som textilstudent då så kommer du spendera väldigt mycket tid i just den här byggnaden som heter Textile Fashion Center. Inom dessa väggar så finns det faktiskt utrymme för massa olika aktörer. Vi tittar på massa olika startups och entreprenörer som driver sina verksamheter här. Vi hittar stora organisationer som både hjälper kommunen med massa andra företag. Museum, studenter såklart, men även mycket forskning som fokuserar på de senaste upptäckterna då, inom textil, material och allt därtill. Så ni har kommit till en väldigt innovativ byggnad kan man säga. Skolan väljer helt enkelt att fokusera på utbildning som både är mot det här konstnärliga hållet, där du som student kan fokusera på mer det här design, kreation och liksom rörelsen, hela den biten. Men vi tittar också mer på de här tekniska bitarna där du har många utbildningar som går in mer på de här tekniska bitarna när vi kommer ner på fibernivå i material och konstruktion och hur liksom lager på lager fungerar. Så den här i den här byggnaden då, så finns det helt enkelt alla olika fält inom det textila spektrumet. Låt mig presentera den här ytan då. Häng med här. Det kanske inte ser ut som så himla mycket just nu. Men hela den här ytan är entrén till ett Textile Fashion Center. Och det står just nu för ett rejält ansiktslyft. De har tagit bort väggar, de har liksom ändrat planlösningen väldigt mycket så här. Så när ni kommer hit senare i höst så kommer det se helt annorlunda ut. Vi kommer hitta jättemycket verksamheter, events, allt möjligt kommer ske här. Så ni kommer ha mycket möjligheter när ni kommer hit under hösten. Men jag tycker vi kör vidare så här. Det här är entrén. Det är kanske inte mycket mer att se här. Men vi fortsätter in i väveriet där ni får se liksom hur det fungerar. Så häng med! Så, nu befinner vi oss inne i väverilabbet som är utrustat med massa olika maskiner. I den här lokalen har du som student möjlighet att verkligen maximera era produktioner. Personalen här inne är ju liksom här för din skull. Så oavsett om du är mer intresserad av liksom konstruktionen, hur faktiskt väv fungerar på ett tekniskt sätt. Eller om du vill mer hitta olika designlösningar för att liksom få kreationen att poppa. Så finns personalen här för att hjälpa dig. Utrustningen vi ser här. Vi har bland annat industriella vävstolar, likt dessa vi har bredvid mig. Men vi har också sådana här gigantiska jacquardmaskiner som ser ut så här. De här jacquardmaskinerna, de är till för att du ska kunna väva med en väldigt exakt precis bild. Så du kan ju få fram otroliga objekt eller motiv när du väver i en sån här. Och då ser vi varje sån här liten tråd är utrustad med en färg, vilket gör att du kan helt enkelt väva en hel bild utan problem. Om vi fortsätter in här borta så ser vi lite enklare väveristolar. Här inne så har vi massvis utav traditionella vävstolar. Enklare versioner som man verkligen kan liksom träna och testa olika mönster och design. Som vi ser då så finns det verkligen möjlighet för alla studenter liksom att få plats här inne och testa och trixa med sina projekt för att verkligen skapa de mönsterna ni själva önskar. De här vävstolarna är också utrustade med de här datorerna som hjälper er då liksom att ställa in de program och mönsterställningar som ni önskar väva i. Så vi blandar lite det traditionella med det tekniska här. Så. Utöver de här vävstolarna vi har, både de industriella och de enklare, så har vi också möjligheter för något lite mer galnare. Nämligen en sån här. En tuftmaskin. Och det säger ju inte er någonting, men jag ska visa er. Här nere i vävlabbet så har vi möjlighet att väva även såna här med fluffiga material. Så om du liksom verkligen går och designar en riktigt kreativ, säg en matta eller hur du än vill hänga den här, så har du även möjlighet att göra det här nere i väverilabbet. Så det finns utrymme att vara galen där, så det är bara att testa på. Tja!
Nu befinner jag mig 2 våningar upp och här hittar vi skolans stickeri. Så välkomna in! Likt väverilabbet så hittar vi också ett välutrustat stickeri här uppe. Liksom. Här har vi alla möjliga maskiner du kan tänka dig just för att kunna konstruera olika trikåvaror. Som till exempel den här så sitter vi på en rundsticksmaskin. Den här maskinen är ju liksom konstruerad för att kunna producera sådana här längder av tuber av textil. Den består ju då av massa olika nålinställningar som du kan sätta in, mata på med olika färger och tråd och vips så har du ju jättehäftiga trikåvaror som kommer ut. Labbet i sig har ju också alla möjliga garner också, kan du typ tänka dig. Vi tittar på alla olika material, färger, nyanser och dylikt här inne. Och tittar vi här inne så kommer du som student ha möjlighet att forska dig fram bland annat på dessa handstickflatmaskiner. De här maskinerna är ju till för att du ska testa dig fram, konstruera olika mönster, se vad som fungerar och bara lära dig liksom grunderna inom trikåvaror. Allt från masker till överläggningar till you name it. Hela den här trikåprocessen får du lära dig inom det här labbet. Längre ner i labbet så finner vi också elektroniska flatstickmaskiner. De har ju möjlighet att göra riktigt häftiga varor. Så var inte blyg med att tänka stort när du designar och skapar tyg. För du kan ju konstruera precis tyg hur som helst nästan. Allt från den här bubbliga, konstiga strukturen till liksom flera olika lager av liksom det här. Det finns oändligt med möjligheter här inne. Liksom. Det är bara liksom fantasin som sätter begränsningar. Det här labbet är också väldigt häftigt. Så både väveri och det här stickeriet, de jobbar mycket med externa kunder. Så de designar mycket prototyper som testas innan de kommer ut på marknaden. Så labbpersonalen här inne finns inte bara till för att hjälpa er och ta alla era textila kreationer till nästa nivå. De också hjälper till med att forska och ta fram liksom de senaste trikåvarorna som kommer lanseras på marknaden. Till exempel vid den här rundsticksmaskinen så ser vi ett av de här studentprojekten som är igång. Egendesignat tyg då som liksom kommer ut i en tub lik den här. Så helt enkelt ni kommer spendera väldigt mycket tid här nere i trikån. Framförallt ni som håller på med design och kreation mer mot den konstnärliga aspekten. Men alla textila studenter kommer få möjligheten att faktiskt gå en kurs och känna på hur en sån här, alla grundläggande trikåegenskaper, hur det faktiskt fungerar och vad som krävs då för att producera en textilvara. Det är ungefär det som händer här inne. Nu tycker jag att vi går en våning upp och där uppe ska jag visa lite hur tryck och färg fungerar. Så häng med upp. Textile Fashion Center är ju en gammal fabrikslokal som är liksom renoverad för att behålla det här textila arvet. Så i den här miljön så får vi verkligen in mycket ljus och luft från de här fabriksmiljöerna, från de här öppna fönstren. På våning 4 i det här studentpantryt, här kommer många av er sitta och äta era lunchlådor och bara ha som en mötesplats där mellan olika program och olika kurser. Vidare ner hit så kommer vi fortsätta ner till både tryck- och färg- och beredningslabben. Här har ni som studenter möjlighet att verkligen forska på olika typer av trycktekniker, olika mönster, alltså vad som fungerar på vilka olika tyger och sånt där. Men ni har också möjlighet att testa liksom, mer ner på kemikalienivå. Liksom, vad har olika fibrer för egenskaper? Vad är det som faktiskt bemärker just en viss typ av fiber och material? Så, välkomna in. Nu ska vi kika in lite hur tryck- och beredningslabbet fungerar här. Här i den här lokalen då har ni som studenter då möjlighet att verkligen forska med alla olika typer av trycktekniker och hur ni kan ta fram tryck, hur ni kan skapa schabloner ifall ni ska göra screenprinting eller hur ni vill göra dem. Det här labbet är ju utrustat med allting du kan tänka dig behöva när det kommer till tryckmetoder. Här har vi till exempel
en hel radda med olika schabloner, stora som små, som är till då för att liksom testa vilka olika tryck är möjliga på textiler och hur integrerar vi detta i en designkreation så att du får fram det ännu mer tydligare på en person. Borås är också även känd för sina otroligt fina vyer och konstverk, och vyn från det här labbet är ju helt otroligt. Jag hoppas att ni har fått en inblick lite nu hur den här skolan fungerar. Nu har jag ju visat labben vi har, men det finns så mycket mer som ni kommer upptäcka under era 3 år här. Jag vill säga det att ta chansen och kom hit till campuset, för här sker det så mycket aktiviteter hela tiden. Vi har mässor, föreläsningar och olika typer av event. Nu när det kommer liksom få ett ansiktslyft här nere så kommer det ske ännu mer olika aktiviteter. Och framförallt möta de andra studenterna, för ni kommer träffa människor för livet här. Så jag hoppas ni fått ett hum hur allting fungerar. Och är det så att ni har några som helst frågor så ska ni veta det att all personal här och alla lärare finns här för era skull. Så våga ställa era frågor om det är något ni undrar, så kommer ni få er hjälp. Lycka till nu och ha en bra studietid här i Högskolan i Borås.